Oj, jag filmar inte ens henne. Det var jag också. Jag är jättedålig på att filma. Oj, jag filmar inte henne igen. Jag ska inte bli så här, vad heter det? Journalist. Jag hoppas att hon har kvar ljudet. I alla tider jag går och fiskar och tar den tyst ut och grej ut och fiskar en chans att andas in, andas in. Så steam.